starta med pennen. Så ja, kör vi. Okej, Fanta smyga runt här. Du måste ju Leroy honom. Sätt på chatten och skrik. Leroy! Go! Uppe och ner. Leroy! Han var där borta. Vid andra utgången. Upp för trappan. Alltså. That was great! Holy shit! Vi var precis i alla fall.